God dag alle sammen, jeg heter Evert Taube, og det er så mange som har tolket mine viser gjennom åren. Derfor tänkte jag nu tolka några visdikter i tiden, och så jag börjar med den här melodin. Jag borde ha förstått när du tittade bort att allting har ett slut, att det vackra är så kort. Nu sitter jag och fryser på en regnig perrong. Här kommer alla känslorna på en och samma gång. Kommer alla känslorna på en och samma gång. Ja, det gör de. Känner de kommer, känslorna. Vi möttes mitt i vintern där mitt... Mitt i vintern, måste ha varit på Pampas. Jag var där 1921. Undrar om den där gästen har varit i Argentina. Tror han har varit i Argentina. I den friska luften i Buenos Aires. Ja, vi möttes mitt i vintern när mitt hjärta var varmt. Jag placerade, måste det vara han som har placerat. Jaha, jag tolkar. Nu kommer alla känslorna på en och samma gång. Kommer alla känslorna på en och samma gång. Jag sitter ensam kvar och hör varje tåg vissa. Här skulle jag lagt in ett litet... Om det hade varit jag som hade skrivit den här ifrån ett ringlande spår. Vad är du? Man kan undra när timmarna går. Du borde se hur underbart jag mår. Ja, nu blir det sol på lutan. Ja, jag borde ha förstått när du tittade bort att allting har slut när det vackra, det är kort, det är så kort det vackra. Nu sitter jag och fryser ensam på ett e-moll. Nej, på en perrong var det. Och där kommer alla känslorna på en och samma gång. Där kommer alla känslorna på en och samma gång. Ja, det var den melodin, och nästa gång ska jag sjunga Thomas Ledin.